Alltså jag ser ut som kjolgård att man ska lämna det min roll innan vi kunde göra en färger och klippa mitt hår. Ni bara, what the fuck, vad tråkigt. Men jag har ingen annan video i det, så att jag bara färgar min utväxt. Och jag vill klippa min look. Okej, så eftersom jag ska färga mitt hår så kommer jag ta av mig. Jag har kortare med den videon, så jag sitter så här trigger warning. Okej, det här är egentligen så tråkigt att kolla på. Mitt ton tisdagtid är ju ett skämt. Jag tänkte att vi skulle snacka lite med oss. Jag var i håret och berättade vart jag varit och sånt. Men tydligen så kan jag inte göra två saker samtidigt. Jag är väldigt dålig på det här. Jag får aldrig jämt. Okej, men vart har jag varit i 2 veckor? Ni bara... Gud vad jag inte kan prata om sånt där. Alltså ni måste störa så mycket på hur jag blir i min panna. Speciellt en viss person som jag vet koll på det här. Det där är tandnylen, vänta. Jag blev utskriven från psyk idag. Men jag sov hemma igår. Första gången på 2 veckor. Så nice. Fuck. Alltså min panna. Försök få bort det på mitt ansikte. Okej, nu ska jag vänta i 30 minuter. Snyggt med gult ljus, va? Nu har jag färgat mitt hår klart. Sminkat om mig. Nu ska jag alltså klippa min look. Hur kort? Så här. Kanske. Oj, vad rakt. Jag klippte något. Det här är mitt hår. Så, nu är den lika lång. Jag vill inte göra en kortare så här. Jag har skitkort redan. Nu har jag lugg. Det här kanske var lite fel. Men det växer ut igen. Okej, men det var allt jag hade för den här videon. Hoppas ni gillar den, så ses vi i nästa. Bye bitches.